Tja! Välkomna tillbaka till en ny video här på vår kanal. Och idag ska vi göra någonting som vi inte har gjort på väldigt länge. Nej men gud, det måste vara typ 2-3 år sedan sist eller? Minst, ja, skulle jag säga. Hästarna ska få bestämma våra outfits. Och sist så var det bara Fokus som fick göra dem, om jag inte minns rätt fel. Idag så är det Fokus men också Bälsan. Jajamän, så vi har lagt ut lite outfits i paddocken. Så de ska välja ridbyxor, de ska välja topp och de ska välja schabrak. Så ska vi gå och hämta dem, Anna, och framförallt också visa hur vår lilla uppställning ser ut. Ja men jag tänker det, vi tar och hämtar Grimmor, tar upp lilla godisburken och så hämtar vi hästarna. Okej, då har hästarna kommit in och mamma, om du filmar lite här där jag står. Så ser ni att här har vi då ridbyxor och ridleggings i olika färger. Och jag tänker att vi kan ta och spana in vilka färger som hästarna ska ta och välja mellan. Och då har vi först kaffefärgade. Sen här har vi plum. Här har vi rouge, det vill säga lite dusty rose rosa färgade. Här har vi ice, vackra, lite så här ljus mellanblå. Här har vi bordeaux, fina vinröd. Och sen så har vi olive, den bästa gröna färgen. Så det är 6 stycken olika färger, så får vi se vilka hästarna väljer. Och det är ju som så att jag ska rida Fokus idag och Emma ska rida Bella. Så Fokus han får välja åt mig och Bella åt Emma helt enkelt. Oj vad du är sugen på att välja. Okej, då ska Fokus få välja ridbyxor åt mig. Varsågod gubbe. Gå fram och välj ett par. Vilka dras du till? Är det då? Rosa! Han bara rosa, lila. Duktig kille. Ska jag få ha rosa? Okej, då tar Anna dem. Du valde dem. Ja. Tyckte du de var finast? Så kom, nu ska Bella få välja. Får du välja åt Matte? Oj, det känns som det blir de blå. Eller, oj, de var lite konstiga. Nej, lila, eller? Nej, hon petar på de bruna va? Ja, hon petar på de kaffefärgade först skulle jag säga. Ja, och nu drar hon. Hej då Bella, men ja, vi tar väl de här kaffefärgade då. Då har vi lagt fram toppar här istället och då har vi plum. Vi har ocean, så himla fin. Hur snyggt är inte det med det här spetsaktiga? Sen har vi bordeaux och sen så har vi oliv. Och sen så får vi se om Bälsan väljer den här koffefärgen. Och till sist så har vi, heter den lilac? Ja. Ja, precis. Så då får vi alltså se vilka toppar som hästarna väljer att matcha ridbyxorna med. Och jag tänker att tar vi och börjar med Fokus igen eller? Det gör vi. Då kör vi och då är det alltså den första godisen han tar på den tröjan. Där väljer han. Varsågod. Jaha. Det blir rött. Oj nej, nu får vi inte välja flera tröjor här. Han valde den röda, så jag ska ha rött och rosa på mig då. Jag trodde han skulle komma fram till mig istället. Ja, jag trodde det också. Då tar vi den. Vad Bella väljer, om hon väljer den koffifärgade. Bella, ta koffi. Då är jag imponerad. Ja, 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 nej, ja, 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 ja. Den kliar när jag sa nej. Jag trodde du skulle ta en koffe. Det kliade för mycket på näsan för att hon skulle kunna ta den. Vill du ha den godisen då? Du var på väg att ta den. Men då kör vi på lilac, Bella. Då har vi lite olika färger på schabrak och tyvärr så har ju vi inga så här klara färger längre. Men jag tänkte att vi har tagit en liten blandad kompott. Så här har vi Equestrian Stockholm. Ett grönt. Ett brunglittrigt också från Equestrian Stockholm. Här har vi Ekito, marinblått med ljusrosa kant. Tycker det här är så himla fint. Sen har vi Success, ett grönt schabrak. Ett Lemieux i vinrött, som är lite smutsigt men det kan vi borsta bort sen. Och sen ett Success också, som är lite mer knalligt blå än det blåa som ligger här. Så då får vi se vad hästarna tycker att vi ska ha för färger den här gången. Välj ett schabrak. Och han väljer
brunglittrigt. Nej, du är så öppen du. Nej. Ja, ta den också då. Men den brunglittriga var den han åt först. Oj vad du ser entusiastisk ut, Bella. Hon går för... vidröt. Alltså du är så rolig, Bella. Ska du gå nu? Hej då. Ska vi göra vinröt på sig? Hej! Vill du komma till mötet? Hej. Vill vi ha vinröt? Det var då det här som hästarna valde och Bella, du hade inte jättebra smak får jag säga. Du var nära på att få till en riktigt bra matchning. Men ja, vi får se hur det här ser ut när det kommer på helt enkelt. Ja, och Fokus, jag tyckte ändå att han lyckades ganska bra. Alltså det här är ju inte en... Jag är lite sån här att vinröt och den här rosa färgen funkar ändå ihop. Ja. Men det är klart att nu ska jag ju ha på mig blå hjälm också. Ja. Det hade nog varit snyggare om du med dina bruna... stövlar och brun hjälm hade haft det här på dig till exempel. Men ändå inte helt dåligt matchat får jag ändå säga. Lite fräckt, det går lite i samma toner. Eller hur? Mm. Då är det dags att göra i ordning hästarna och än så länge har vi inte bytt om till våra outfits. Men jag tänker att det kommer när vi har borstat och grejat. Och vi vill bara göra en sista påminnelse om att imorgon så är det hästloppis på Vara ridskola. Norr Blankgården 2. Och vi och många andra kommer ju att stå och sälja där. Så behöver ni handla några begagnade hästgrejer eller bara vill komma och säga hej till oss. Och vi har också nya hästgrejer att sälja för övrigt. Så får ni jättegärna komma. Det är mellan klockan 10 och klockan 3. Så vi ser fram emot att få träffa er. Det hade varit så roligt. Och vi har en massa grejer att få sålt också kan jag säga. Fokus har nog blivit biten av någon fluga eller något här. För att han tycker att det kliar så förbannat. Men jag har en fråga till er. För jag och Fokus, vi ska på meeting nästa helg. Och då undrar jag, vill ni ha en lång vlogg från hela meetinget? Eller vill ni att jag delar upp det så att ni får lördagen i en vlogg och söndagen i en vlogg? Eller då blir det typ fredag, lördag i en vlogg för att ni får ju se packning och sånt också, tänker jag. Ni får gärna kommentera vad ni vill se, för det lär ju bli en ganska lång vlogg. Säkert en 40-45 minuter. Det blir den i vintras i alla fall. Och jag vill inte klippa bort för mycket heller liksom. Så kommentera en eller två dagar i samma video. Och visst är min outfit som jag har på mig nu snygg. Du vet, mjukisbyxor från H&M, Anna. Alltså de är de bästa som finns. De är väldigt sköna. Sen har jag torktumlat mina så de är lite för korta nu. Jag har torktumlat i typ alla mina kläder. Men hellre det än att man ska behöva lägga massa energi och tid på att låta det torka för hand så att säga. Anna håller inte med mig. Nej. Jag är så här team torktumla. Jag torktumlar allt förutom mina Lululemon leggings i princip. Ska du åka med Anna? Nej, jag ska tävla själv. Mm-hmm. På hemmaplan. Kommer det film? Ja, jag har tänkt det. Ja. Vi får se, det kommer ju vara fullt upp med tävlingsvloggar då den veckan. Men jag vet inte än om jag ska tävla en eller två hästar. Jag ska garanterat tävla Pebban i alla fall har jag tänkt hemma, hoppning. Hade tänkt tävla Bella också, men jag vet att vi är lite ont om funktionärer så det kan hända att jag bara tävlar Pebban och sen hjälper till resten av dagen istället. Så får du vila lite. Då tar vi och byter om till våra outfits. Alltså jag får säga, Bella, snygg kombination. Schabraket kanske är lite sådär. Schabraket lite ur, ja precis, lite off. Men alltså Anna, din outfit, jag är imponerad över hur snyggt det var ihop faktiskt. Men ärligt talat, jag tror att det är för att den här rosa färgen är så pass dämpad. Ja. Och det är också den här vinröda, den är ju liksom, man ser att den är ordentligt röd. Mm. Men den är inte knallröd och den är heller liksom inte för lila i tonen eller så. Nej. Så att jag tycker det här funkar alltså. Det tycker jag med, och det är också det som är grejen med just de här färgerna. Jag vet att många har sagt att jag gillar egentligen
inte rosa, jag är ingen rosa person, men jag köpte de här byxorna då. Jag bara, jag fattar det, för de är verkligen perfekt för att passa på alla, och även alla hästar tycker jag. Verkligen, men egentligen så skulle ju du och jag gjort en horse swap idag, så att jag får vinrött schabrak till min outfit, och du får det bruna glittschabrak till din outfit. Det hade passat lite bättre. Men nu är det ju så att vi ska ju rida de hästarna vi valde, och det är ju de som valde outfit, så att det är liksom bara att köra. Men hur du, vi tar och tränsar och beger oss ut. Yes.
Ja, men min Nobellas outfit då. Jag får säga att, ja, men som sagt, överdelen och underdelen snyggt. Schabraket kanske inte riktigt lika snyggt, men ja, alltså tycker ändå att hon valde en helt okej outfit, får jag säga. Och jag gillar ju både den här överdelen och underdelen väldigt bra, men sen har jag på mig en väldigt störande sport-BH idag som så här glider ner på armen nu när jag inte har någon tight tröja på mig, så det har stört mig lite idag. Men hon har känts superfin, tycker jag. Hon blev behandlad av Charlotta för typ en vecka sedan, och det märks, för jag tycker att hon känns så himla mjuk och smidig åt båda hållen. Hon var väldigt pigg idag, gjorde allting bra, försökte mig på lite svårare grejer som att samla och sådär, vilket ju vi jobbar med, så det är ju inte liksom 100%, men hon har skött sig så bra idag och det var riktigt kul att rida. Ja, och Focus outfit som han valde ser ni ju här, och jag får säga att det kanske inte är någon outfit jag hade tänkt så här, men jag har rött och rosa idag, men jag tycker det här är snyggt, och nu när jag på schabraket så tycker jag liksom att det matchar ju ändå hans färg lite grann. Så det blev liksom inte helt dumt med det här schabraket, får jag säga, till de här färgerna. Och alltså, hur fin var inte Focus och rider då? Han kändes som smör. Jättemjuk och fin. Bra kontakt till båda tyglarna. Han kämpade väl för mig idag. Så jag är så nöjd med dig. Du var så duktig. Det var skitkul att rida då. Jag ville inte sluta. Sådana pass är livsfarliga. Då får man bara, nej, nu är det bra. Ja, men man kan ju sammanfatta det som att ifall ni har slut på inspiration när det kommer till outfits i stallet, varför inte testa det här? För som sagt, det kan ju bli en väldigt oväntad men snygg kombination som i Anna och Focus fall. Eller så kanske man hittar så här, ja, men den här överdelen och den här underdelen passade väldigt bra ihop som i mitt och Bellas fall. Men det var allt för dagens video. Glöm inte att vi också har en podcast som heter Systrarna Älvstrands hästpodd. Länkat till den i beskrivningen. Och vi har ju också vår poddmerch som ni också hittar i beskrivningen. Det stämmer bra det. Stort tack för att ni har tittat på dagens video. Och stor kram till er alla för allt underbart stöd ni ger oss. Ha det bäst, så syns vi snart igen. Ni är bäst. Hej då.